kanal. Okej, där ska vi köra Minecraft med, vad heter du? Hallå! Vad heter du? Hallå! Ja, jag säger lulle då, men ja, vi ska få köra Minecraft. Okej, men vi ska få köra Minecraft och vi ska göra en serie om det här. Det här kommer bli en serie. Att jag och Lulle kör Minecraft. Vi går till en skog och hugger träd. Eller kom till mig här, det finns nice med träd här. Kom. Och redan lite kol liksom. Åh, jag har hittat en grotta. Men vänta, är det värt att gå in i en grotta liksom nu? Vad sa du? Varför är det björk för? Varför ska vi ha björk? Det är fint, men det här är vanligare. Nej. Bro, det här är mitt. Jag har redan letat järn, det är mitt. Hör du? För jag har inte ens en pickaxe än. Vänta, nej just det, man måste ha en stenpickaxe för att göra järn väl. Och sen så ska vi lägga ut den här. Vad är det där? Fan, jag laggar. Här, vänta, var är du? Vad är du? Du får inte gå bort ifrån mig. Men var är du? Jag vet inte var du är. Okej, så där, då kan vi göra en sån där pickaxe. Och då kan vi hugga lite järn. Let's go. Okej, vi har sex igen. Yes, vi kan göra två stycken grejer. Okej, du här. Okej, ja, du är... Hallå, hugg kol. Vi behöver kol så vi kan göra lite lyktor. Det är också en stenpickaxe. Fast snart har jag järn. Just det, jag måste smälta mitt igen. Det glömde jag. Ja, jag ska nog göra också en ugn. Ja, jag samlar massor av kol här. Ja, det är ändå smart. Nu ska vi ta lite sten här. Fan, var jag huggde sten? Vad just det för en ugn? Ja, hallå. Tjena. Ja, vi har inte spelat in länge.
Nej, inte jättelång. Ja. Kanske det. Jag är här och hugger lite sten och smälter mitt järn. Jag har en hel stack med, vet du. Och jävlar vad det där lät. Går det bra där nere? Hehe, boy. Då maxar vi järn här. Hehe, boy. Jo, de här tänder. Nej, jo, nej, jo. Men hallå, gå inte för långt bort. Hur långt nere är du? Jag är så blö. Nej, fan, jag är dum i huvudet. Min kontroll är så här skumbidumbi. Och så blö med skrö. Okej, jag kommer ner till dig då. Ja, men kom upp. Jag behöver leta får så jag kan göra en säng. Har du ull? Okej, du har hittat lite får antar. Okej, en enderman. Hjälp mig. Jag vet inte om jag kollade i dens ögon, men det är en enderman här ute. Kolla bara inte i dess ögon. Vänta, ifall du stirrar på den kommer jag skadas då. Var? Jag går ner igen, ja. Fast jag båda behöver en säng för att vi ska kunna sova. Så länge. Nej, Lukas, vi gör en video. Vi kan fan inte vänta. Bara du inte går in i med två vika. Ett, ifall den går på oss så tar vi den enkelt. Och två, vi kan bara gå iväg. Springa iväg. Varför skulle den följa efter oss? Vad sa du? Ska jag göra en ugn också, sådär, och bränna lite grejer. Damn!
come on, bro. Come on, boys. Hey, bro. That's a sick ass ball. Damn. Elektriska sköld. Vänta, skulle jag kunna få lite trä av dig? Jag behöver lite trä för att jag har sköld. Men kom, vi går upp. Endermannen är säkert borta. Om det står kvar, då är den från efter. Endermannen är så kaxiga. Ifall man kollar på dem, då blir arga. Var? Är den kvar? Är den... Arro, kom till mig, kom till mig. Du är dum i huvudet! Nej, jag kollar bara ner i marken. Har du ingen karta? Varför kollar du hans ögon? Du är alltid jävla sjuk. Gotcha, bitch! Kom, vi letar efter får. Nej, det gjorde jag inte. Nej, vi står bara kvar där inne. Och just det, du kan inte... Vi kan inte komma ut. Hur? Aj! Hur ska vi komma ut? Vänta, hoppa! Nej, blö. Det går inte. Vänta, okej, okay, vänta. Gå längst till höger. Jag ska försöka hugga. Ja, bra, gå. Nej. Det var inte mitt fel, det var ditt fel. Någon måste... What the fuck? Det ligger många grejer här nere också. Hehe. Jag har inte någon ugn själv. Har du tagit min ugn? Alltså, fisk, jag är dålig på det här. Aj. You don't see me. Okej, det är endermannen här nere. Jag behöver egentligen jättemycket mat. Ja, då har jag gjort en sköld.
Jag kan göra sköld till det också. Jag måste hitta mat. I need food. What you mean with something? Vänta, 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 vänta. Vad fan vill du ha en naka för? Hubbra. Jag var AFK lite. Vad fan är du? Vi behöver mat. Jag har ingenting. Jag har bara zombiekött. Häxorna gör ändå ingenting. De ger en freaking dricka typ. Jag tror inte den. Det är inte en ök. Hallå här, Hugo. Långt ner kom du. Akta! Okej, jobba med mat. Jag kommer dö. Två stycken. Vad? Jobba mat! Hon bara trycker emot käften. It's chill pilg. Äntligen behöver jag mer. Nej, jag behöver mer, jag behöver mer. More, give me more food, give me more food. I have food, I have food. I am not hungry anymore. I'm gonna go and go to this shit right there. Ja, jag lovar att det kommer finnas minst en vattenzombie här. Jag har simmat till den där ön. Hallå, jag har simmat till den där ön. Åh, jag sa ju det. Det första jag ser det. Okej, jag kommer. Jag vill ha igen. Jo, men jag vill ha igen. Luka! Jag vill ha järn! Give me that fuckla! Nej, det var kol här uppe. Nej, det var kol, jag lovar. Jag gick och kollade. Både uppe i luften. Både uppe, aha, där.
Nej, det var två. Nej, det var... Nej, jo, det var två. Oj. Kan du komma fram till saken? Ja, då behöver järn och trä. Nej. Are you mother freaking kidding me? Corona! Coronavirus. Move. Alltså det järn är klart snart. Snart sa jag. Jag har 10 i järnblock. Vänta, det kan betyda att det finns en stad. Men hallå, vi går till den här sandgrejen. Vill jag hitta bättre sandgrej här? Let's go! Hehe, boy. I knew it. Hallå. Jag hittar lite järn där vid dig. Vänta lite. Kom till mig. I find some turtles. Jag hittar sköldpaddor. Jag måste döda dem för jag vill ha deras skal. Men någonstans. Du kysser mitt namn. Jag egentligen vill inte döda de här turtlesen, men jag vill kolla ifall jag kan få ett skal. Men de är så snål. Are you motherfucking blind? Jävlar, you get some damn, bro. Jag filmar fortfarande. Kan du inte se mitt namn nu? Jag kanske fan ser ditt namn. Are you freaking blind? Okej, kolla runt. Jag lovar att du kommer kunna se vid namn. Åh, du bara... Okej. Okay. Du gillar inte till. Jag vet inte. Alltså, hallå, vi behöver mer torches. Men jag har sagt vanligt trä, okej, jag tror det är vanligt trä, antar jag. Mm, okej. Okay.
har 35 i järn. Jag vill ha speed. Undrar hur många jag kan göra. Och jag orkar nästan inte ens göra någonting. Jag vet inte. Samma, jag måste... Men videon, ja, den här videon kommer bli lång. Den här videon kommer bli lång. Jävlar. Jag vill ha kol, jag måste ha kol. Har du lite kol att låna ut? Har du inget kol? Ja men det är jättelite. Jag ska göra liksom, jag har typ 17 och jag ska göra typ 29. Shit, thank you. Snapchat. Spamma mig på Snapchat, thank you. Oh my god, me. Har du tillräckligt mycket med ull? Jag har 2. Det var gärna nere. Shit, en zombie kommer! Åh, oh, jag hittar skitmycket järn alltså. Jag hittar jättemycket järn. Mitt järn är on. Yes, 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 cool, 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 cool. I need some coal. Alltså jag har 100 stycken sån här järn, alltså jag skit. Jag hittar skit mycket. Du får kolla på min bättre video sen alltså, oh my god. Hittar skit mycket järn. Holy macaroni, chickling bony.
Så säger jag. När jag känner för att fest ha. Okej, vi ska... En chestplate. Byxor. En hjälm. Och vi har redan skor. Så det blir nice. Okej, man har full armor liksom första avsnittet. Fett nice! Nice alltså. Så jävla nice. Okej, jag tänkte vi ska tillverka lite. Lukas! What the fuck? Det är så konstigt att vara själv. Ja, jag kommer inte köra så länge till. Banan. Fuck, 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 fuck. Nätverksfel, oh my god. Wow. Tack för att ni har kollat på den här videon som han lämnade på. Ja, men tack för att ni har kollat på den här videon. Prenumerera på min kanal. Ja. Prenumerera på min kanal. Like den här videon. Och så ses vi sen. Hej då.